Välkommen till den här presentationen som handlar om adverb. Adverb är en lite knepig ordklass. Och det är bra att ha koll på de tre stora ordklasserna innan man går in på adverb. De tre stora ordklasserna, det är substantiv, adjektiv och verb. Så har du inte koll på dem, se till att lära dig dem först. Och sen kan du återkomma till den här presentationen. Vad är adverb för något? Adverb är en slags beskrivande ord och det betyder att de påminner väldigt mycket om adjektiv som ju också är beskrivande ord. Men de beskriver olika saker. Adjektiv, de hänger alltid ihop med substantiv eller substantivens ersättningsord, pronomen. Adverb däremot, de beskriver inte substantiv utan andra sorters ord. Vi ska titta på några exempel på det här. Hon sprang snabbt. Ja, här har vi en hon. Hon gör något, eller gjorde något. Hon sprang. Och sen har vi något beskrivningsord här. Snabbt. Vad är det som beskrivs? Är det hon som beskrivs? Nej, då skulle det stått hon är snabb. Eller något sånt. Istället står det hon sprang snabbt. Så det är snarare hur hon sprang som beskrivs. Hon sprang snabbt. Och det här är det typiska exemplet på hur adverb funkar. Snabbt är ett adverb som beskriver verbet sprang. Det här kan man höra på ordklassens ord. Adverb betyder just till verb. Exempel 2. Han är väldigt snäll. Tänk på bilden här. Där har vi ett snällt skogsmonster till exempel. Som är väldigt snäll. Vad är det som beskrivs här? Ja, för det första så har vi ordet snäll som talar om hur han är. Och snäll, eftersom det beskriver en person, är ett adjektiv. Men sen har vi det fetstilta ordet här, väldigt. Som inte beskriver han, va? Det kan man inte liksom, han är väldigt. Väldigt vadå? Så det funkar inte riktigt. Utan snarare beskriver det hur snäll han är. Så väldigt beskriver ett adjektiv. Och det här är andra exemplet då på hur adverb funkar. Att de beskriver inte bara verb utan också adjektiv. Här känner vi igen vårt första exempel. Hon sprang snabbt. Men vi har lagt till ordet mycket. Så vi får hon sprang mycket snabbt. Precis som i första meningen så är det så att det här ordet snabbt, det är ett adverb som beskriver hur hon sprang. Men ordet mycket är också ett adverb. Det beskriver inte hur hon sprang här. Hur sprang hon mycket? Utan snarare talar vi om hur snabbt sprang hon. Hon sprang mycket snabbt. Och på så sätt kan adverb också funka att de alltså beskriver andra adverb. Så för att sammanfatta, adverb är ord som beskriver verb, adjektiv eller andra adverb. Det här är lite knepigt. Jag hade ju kunnat önska att adverb bara beskrev verb. För det skulle vara lättare att hålla reda på. Men adverben är en lite oformlig ordklass. Och det är bra att vara medveten om. Vi kommer titta på ytterligare en krånglighet i den här presentationen. Som kan vara lite svår att hålla reda på. Hur känner man igen adverb? Ja, problemet med adverben är att de påminner om adjektiv. Och kan blandas ihop med dem. Och då är det bra att hålla koll på ett par olika minnesregler som man kan använda för att hålla isär adjektiv och adverb. För det första, adjektiv beskriver substantiv. Det här var det jag använde på de tidigare exemplen vi hade här. Alltså, ifall man är osäker på om beskrivningsorden är adjektiv eller adverb, fundera på vad är det som beskrivs. Här har vi, det var ett ilsket lejon. Ja, vad är det som beskrivs? Här talar de om hur lejonet var. Alltså är det ett adjektiv.
Men i den här meningen, lejonet röt ilsket. Då är det inte direkt lejonet som beskrivs. Då hade det stått att, återigen, lejonet var ilsket. Utan istället står det lejonet röt ilsket. Och ilsket här beskriver då snarare hur lejonet röt. Och då är det ett adverb, för det beskriver verbet. Och på det här sättet kan man då hålla isär de här två ordklasserna. Trots att orden ser likadana ut, lägg märke till det här. Ilsket och ilsket. Det är alltså ordens funktion i meningen som avgör egentligen om de är adjektiv eller adverb. Vilka andra ord de hänger ihop med. Det finns ett annat sätt också att skilja på adjektiv och adverb. Det är så här att adjektiv, de böjs efter sitt substantiv. Det här kallas för kongruensböjning med grammatikspråk. Adverb däremot böjs inte efter det ord de beskriver. Och det här gör att vi kan skilja på de här ifall vi skulle vara osäkra. Ta ett par exempel. Hon är snabb respektive hon springer snabbt. Säg nu att vi är osäkra här. Ja, är det här adverb eller adjektiv? Då kan vi testa de här orden. Vi har en person här, hon, som beskrivs på olika sätt. Och då testar vi att ändra den här personen från en, hon, till flera. Och då blir det dem. Om vi testar på den första, hon är snabb. Om vi ändrar till dem, ja, vad säger vi då? Vi säger inte de är snabb, utan snarare de är snabba. Det har hänt någonting. När vi ändrade från hon till dem, så ändrades ordet snabb och blev snabba. Och det här är typiskt för adjektiv. Alltså kan vi nu säga här säkert att ordet snabb i originalmeningen, det är ett adjektiv. Vi testar den andra. Hon springer snabbt. Och så gör vi på samma sätt då. Vi ändrar från hon till dem. Hur säger vi då? De springer snabbt. Och om vi tittar här så ser vi att här har det inte skett någon förändring. När vi ändrade från hon till dem. Det här ordet snabbt, det ser likadant ut i båda de meningarna. Hon springer snabbt, de springer snabbt. Och det här är typiskt för adverb. Så då kan vi säga att snabbt i hon springer snabbt, det är ett adverb. Vad finns det för olika sorters adverb, olika typer? Ja, man kan säga så här att dels finns det ett antal vanliga adverb. Där brukar man prata om tidsadverb, rumsadverb och sättsadverb. Det här är de vanliga adverben, de vi använder för att beskriva. Och de, ja, är de man ofta stöter på. Och man kan säga anledningen till att de kallas så här, det är att de svarar på olika frågor. Tidsadverb svarar på frågan när någonting görs. Rumsadverb svarar på frågan var något görs eller vart någon är på väg. Och sättsadverb svarar på frågan hur eller på vilket sätt något görs. Vid sidan av de här vanliga adverben så finns en speciell typ av adverb, så kallade satsadverb. Och nu ska vi titta på lite extra. Satsadverben är de jag kallar för den andra krångligheten med adverb faktiskt. Satsadverb är ganska vanliga ord egentligen, så de är bra att känna till. Och satsadverb är ord som när man använder dem så påverkar de hela satsen eller hela meningens betydelse. Och de här är väldigt bra att känna till och kunna använda. Och du har rätt garanterat använt sådana här. Vi ska titta på några vanliga typer av satsadverb för att se hur de påverkar en exempelmening. Här har vi vår exempelmening.
En mening bestående av en enda sats. Jag ska göra det. Okej. Okay. Nu testar vi att sätta in ett vanligt. Jag tror att det här är det vanligaste satsadverbet. Och se vad som händer med den här meningen. Här kommer det. Är du beredd? Jag ska inte göra det. Vad är det som har hänt nu med den här meningen? Vad är det som har förändrats av att vi har satt in det här satsadverbet inte? Ja, det har ju vänts i sin... Det här har blivit en negation. I första så var det att jag ska göra det. Men i andra så ska jag inte göra det. Så det blir helt olika betydelser av det här enda ordet. Och det här är typiskt för hur satsadverb funkar. De påverkar hela satsens eller hela meningens betydelse eller sanningshalt. Ska jag titta på ett par exempel till. Vi kan säga så här. Jag ska kanske göra det. Nu har vi hamnat någonstans mitt emellan den första och den andra meningen. Om jag kanske ska göra det, då är det inte riktigt säkert, va? Det kanske blir så att jag gör det, eller så kanske jag inte gör det. Och det här är också typiskt satsadverb. Här har vi ytterligare ett. Jag ska självklart göra det. Ja, här blir någonting som snarare blir jättestarkt. Det är inget tvivel om saken. Självklart så ska jag göra det. Så där kan satsadverb fungera. De är alltså väldigt vanliga, som du förstår, och väldigt användbara för att uttrycka sina tankar. Då kommer vi in på det. Vad är adverb bra för egentligen? Ja, de vanliga adverben, de är ju bra för att beskriva händelser och göra en berättelse, en beskrivning mer levande och intressant. Vi bara tar ett exempel här. Här har vi en vanlig mening. Kanske från en berättelse. Han gick fram till dörren och tittade på mig. Ja, så där kan man ju skriva förstås. Men vi kan ge den här korta beskrivningen mer smak. Det här visar ju vad som händer. Han gick fram till dörren och tittade på mig. Men om vi lägger in lite adverb här så blir det kanske lite intressantare. Och vi kan få in just olika smaker och olika stämningar i texten. Så här till exempel. Han gick stolt fram till dörren och tittade högdraget på mig. Nu har vi en person som är ganska högfärdig, ganska arrogant, den här personen som gick fram till dörren. Då får vi ett lite annat intryck av den här personen. Han gick snabbt fram till dörren och tittade vänligt på mig. Ja, den här arroganta personen från meningen ovan är helt borta nu. Här är en vänlig person. Helt annan stämning. Han gick tungt fram till dörren och tittade hotfullt på mig. Ja, nu börjar vi mer hamna i någon kriminalhistoria eller thriller eller något kanske. Det blir lite olycksbådande där. Vi tar och går vidare. De vanliga adverben är bra för att beskriva händelser. Satsadverben är, som jag sa, bra för att knyta ihop tankar och visa hur vi tänker. Med satsadverben så tydliggör vi saker och ting som, hur säkert vet vi någonting? Varför tycker vi som vi gör? Och så. Ett enkelt exempel på det är detta. Förmodligen taget från en debattartikel eller något sånt. Förslaget är orättvist och måste förkastas. Så där kan man skriva. Men det här tror jag blir tydligare om man sätter in ett lämpligt satsadverb. Så här till exempel. Förslaget är orättvist och måste därför förkastas. De olika delarna här, att förslaget är orättvist och att det ska förkastas, de hänger ihop mycket bättre när vi sätter in sådana här satsadverb. Så de är jättebra att använda sig av, i synnerhet när man skriver resonerande och argumenterande texter. Vi sammanfattar våra adverb. Vad var det för något? Jo, adverb är alltså ord som beskriver verb, adjektiv eller andra adverb. Kännetecken, ja, de liknar adjektiv men de beskriver inte substantiv. Utan de andra orden då, de som stod där ovan.
Vi kan också känna igen adverben på att de inte böjs efter sitt huvudord på samma sätt som adjektiv görs. Det finns, kan man säga, två huvudtyper av adverb. Vi har de vanliga adverben, de som brukar kallas för tidsadverb, rumsadverb och sätsadverb. Och sen har vi de här lite knepigare satsadverben som påverkar hela satsen. Vad är adverb bra för? Ja, de är bra för att beskriva händelser och göra beskrivningarna mer intressanta. Och just de här satsadverben är bra för att knyta ihop tankar och visa hur vi tänker. Och adverben, om man kopplar ihop dem med andra ordklasser, så hänger de framförallt ihop med verb och med adjektiv.